Tjena bloggen! Nu är det afton idag. Nej, det är inte afton. Det är mitt på dagen. Jag har varit ute och käkat. Nej, inte käkat. Fan, säger jag käkat? Nej. Jag har varit inne i stan och köpt käk. Så skulle det vara. Med Simon. Och det käket har jag här nu. Och jag har precis värmt det. Och jag ska precis äta det. Det är sådant här krafs. Titta. Det är revben. Ser den maffig? Kolla här. Kostar det 22 spänn. Sitter alla. Kolla på den fete goe köttbiten. Så detta ska jag äta nu. Om mitt papper är det, för det kommer att bli riktigt slaskigt detta. Och så har jag... Det är dag. Nu har jag lite tid att testa kameran här ute. Så jag ska nog inte gå ut och filma ändå. Jag kan gå ut på balkongen som är... Nej, ja. Vi får se hur vi gör. Men det är snö ute i alla fall. Kolla här. Det är såna fotspår där nere i snön. Om jag kan få lite skärpa. Se där. Så har folk gått där vi. Varsågod. Skitbra. Så. Jag vänder den. Nu är det dags att äta. Så nu får ni ta och vara läskade. Eller i alla fall i tankarna, för ni kommer inte få se det. Hejdå. Fläsk, det är gott. Respond, you love to hear me again. And when the sun